Det är aktuellt med presidentval också i Ryssland. Jag är bekymrad att en av kandidaterna, Navalny, kunde inte vara som kandidat. Det finns någonting fel i ryska demokratin. Samtidigt måste man tänka, hur kan man samarbeta med samhällsorganisationerna i Ryssland? Den tredje sektorn och medborgarorganisationerna är ganska aktiv nu för tiden i Ryssland. Ryssland är inte bara Putin. Den tredje punkten jag måste tänka är miljön. Vi måste fortsätta miljösamarbete med Ryssland också omkring Östersjöfrågor.